Tidigare försök med så kallade ST-fordon har visat att de kan sänka bränsleförbrukningen och därmed minska utsläpp av koldioxid och miljöföroreningar. Samtidigt ökar fordonen det svenska skogsbrukets konkurrenskraft. Ändå ser de för det otränade ögat ut som vilka virkesfordon som helst. Jo, den här typen av fordon som vi nu ska köra med i Småland och Växjötrakten. Det heter ST för större travar. Den väger 74 ton i totalvikt. Vi har kört med den typen av fordon tidigare i Värmland och Dalsland. Och där visar våra studier att koldioxidutsläppen minskar med 10% per transporterat ton. Och det här tror vi nu kommer att bibehållas eller till och med förbättras på fordonen som kör i Växjö. Varje år transporteras över 70 miljoner kubikmeter virke längs våra svenska vägar. Långa avstånd mellan skogen och industrierna och stigande dieselpriser driver upp kostnaderna för skogsbruket. Samtidigt ökar kraven på att miljöanpassa transporterna. Det svenska skogsbruket står inför nya utmaningar. Hur ska vi klara både kostnadseffektivisering och minskade koldioxidutsläpp? De så kallade ST-fordonen och projektet 1-demo är en del av lösningen. Sveaskog, en av Sveriges största skogsägare, är en av intressenterna i projektet. Sveaskog har valt att vara med i 1-demo-projektet. Dels för att få ner koldioxidutsläppen från sina transporter och dels för att få ner transportkostnaderna. Det tycker vi är viktigt på Sveaskog för att öka det vår konkurrenskraft. ST-fordonet till vänster är 24 meter långt. Precis som det traditionella virkesfordonet till höger. Men ST-fordonet lastar 12 ton mer virke. Med mer virke i lasten minskar koldioxidutsläppen per transporterad kubikmeter. För att öka framkomligheten och minska vägslitaget har fordonen utrustats med 2 extra axlar och hydraulisk framhjulsdrift. Bennesveds åkeri medverkar i 1-demo-projektet och har upptäckt fördelarna. Vi ser en fördel med att när det är en väldig brist på skogschaufförer idag så kan det bli lite mer produktion på varje chaufför. Vi har rätt så långa medelavstånd till industrierna. Och det gör ju det att när väl bilen rullar iväg så får vi med oss en hel del volym extra. Det ser vi ju som en väldig fördel. Du säger att en volym extra, det innebär ju också tyngre laster på den här. Upplever ni någon skillnad att köra det här fordonet jämfört med att köra ett vanligt 60-tons fordon? Så här långt som det här projektet nu har gått i stad så visst märks det att det är större vikter. Men å andra sidan, bilar och utrustning är byggt lite mer för att. Eftersom fordonet är lika långt och har lägre axeltryck jämfört med traditionella virkesfordon ställer det inga ytterligare krav på vägnätet. Den nya generationen fordon har dessutom utvecklats vidare med skjutbara bankar, avställbar kran och så kallad CTI som ökar framkomligheten på vägar med dålig bärighet. Ett vågsystem i fordonet håller ordning på hur mycket virke som lastats och varnar föraren så att fordonet inte blir överlastat. Mer last innebär visserligen att fordonet blir tyngre, men också att vi får färre tunga fordon på vägarna. ST-fordonet väger ungefär 12 ton mer än en traditionell timmerbil när det är fullastat. Innebär inte det här en ökad risk för medtrafikanterna? Vi har ju kört det här nu som sagt i 4 år och det finns hittills ingenting som tyder på försämrad trafiksäkerhet. Men det bevakar vi noggrant naturligtvis. Det är en jätteviktig fråga som vi måste ta på allvar och diskutera och studera. ST-fordonet har också ett delvis nyutvecklat bromssystem som innebär att bromssträckan kommer att vara detsamma som på ett traditionellt virkesfordon. Trots den högre vikten. Alla förare i projektet har fått en särskild utbildning och fordonen följs mycket noga av forskarna. Anledningen till att vi gör det här nu i större skala och har en demonstration av den här typen av fordon, det är för att visa upp och testa det i en annan trafikmiljö. Så det är viktigt att allmänheten, beslutsfattare, trafikpolisen och så vidare får se de här fordonen och hur de fungerar i riktig trafik samtidigt som vi följer upp noggrant vad som händer. 1-demo är ett samarbete mellan Skogforsk och ett 30-tal olika organisationer, myndigheter och företag.